Ja, världens bästa bredband, världens bästa konsument och världens bästa publik. Är det ni? Är det vi? Greger Blennerud heter jag jobbar på Ericsson. Jag är ansvarig för mobilt bredband inom vår marketing community. Och jag har jobbat med mobilt bredband nu i 8 år. Och det är ett rätt ambitiöst uttalande att säga att vi är världens bästa publik. Och jag gillar ju att jämföra och titta globalt för att se omkring hur det ser ut. Och visst, om vi tittar på saker som internetpenetration till exempel, så ligger vi i det absoluta toppskiktet, någonstans tredje, fjärde plats efter några av våra grannländer. Om vi tittar på hur det ser ut när det gäller användning av PC till exempel här per person, så ligger vi kanske på andra, tredje plats någonting. Och tittar man på mobilsidan på smartphones, så ligger vi faktiskt dessvärre ända på, ner på 7:e plats när det gäller penetration av smartphones efter Hongkong, Singapore, som kanske inte är så förvånande. Det är ju knappt länder, det är mera som stora städer. Men däremot några länder som kanske förvånar en och annan, som Bahrain, Qatar, Kuwait och så vidare. Men ändå en ganska hedrande 7:e plats. Sen om man tittar på vad vi använder de här smartphones till och hur vi använder dem, så hamnar vi i toppskiktet, ska jag säga, igen då. Tillsammans med länder som Japan, USA och England. Och när jag menar i toppskiktet här och vad vi använder, så menar jag en mognadsgrad. Att vi har nått en bredd i vad vi gör med våra enheter. Det är inte längre en pryl för en eller två saker. Utan vi har i den här delen av världen och i Sverige 100-tals appar. Kanske på 1000 appar. Och många av dem har ni säkert glömt och kastat bort från er telefon. Men det innebär att vi använder inte längre smarta enheter för bara en enkel sak, utan vi använder den i stort sett till allt. Och det här gör det lite komplicerat för operatörerna naturligtvis när de ska leverera tjänster och de krav vi ställer på. Det är inte längre bara rakt krav på internettjänsten, utan vi börjar ställa krav även utanför internettjänsten. En sak som är bra med svenska konsumenten och kanske svenska kulturen, vi är någorlunda kritiska till teknik. Och kanske som du sa, inte teknik bara för sakens egen skull. Utan vi är någorlunda kritiska till den. Så och det är kanske därför vi inte är absoluta toppskiktet på att ha allting först och mest. Men kulturen tillåter oss också att vara öppet kritiska. Och det här är väl liksom att vi använder bredbandskollen och vi kommunicerar kring den. Och vi pratar i media och vi har skapat någon form av dialog mellan konsument och operatör som är väldigt bra. Och kanske är det därför som vi faktiskt då hamnar på 1:a plats i en rapport som vi släppte då för ungefär 2 veckor sedan, som heter Networked Society City Index. Där vi tittar på stora städer, precis som jag sa här innan, att vi en urbanisering som pågår världen över. Och här har vi rankat stora städer i ett stort antal länder. Och där hamnar Stockholm igen, ska jag säga, för det är inte första gången vi hamnar i topp. Och då har vi tittat på saker som BNP-tillväxt, vi tittar på ekonomisk, social utveckling, utbildning, jämlikhet mellan könen, det är barnadödlighet och så vidare. Och ett område som man kallar för triple bottom line, alltså social ekonomi och miljö. Också naturligtvis ICT, IT-mognad. Hur mycket bredband har vi, hur bra är det? Men också inom mobilsidan har vi tittat på någonting som kanske går utanför de gamla täckningskartorna, och vi kallar för applikationstäckning. Det räcker inte bara att ha signal för 4G för att det ska funka. Du måste ha en bra hastighet också. Och alla appar i din telefon ska ju fungera. Så även där rankar vi städer världen över. Och så ser vi också ett tydligt samband mellan ICT-mognad och triple bottom line-mognad. Inte så att vi kan säga att det ena driver det andra, men i alla fall ett tydligt samband. Ligger man högt på ena sidan, så ligger man även högt på den andra. Men det som händer då när vi som konsumenter på något sätt börjar ömsa skinn och vi börjar köpa fler och fler prylar. Abonnemangen växer, antalet abonnemang växer, men inte längre därför att vi köper egentligen inte längre vårt till primärabonnemang, utan vi börjar köpa extra grejer. Och vi ställer krav nu tack vare denna breda användning som vi har på att i stort sett allting vi köper ska vara uppkopplat. Och allting, Även samhällstjänster och samhällsfunktioner ska vara uppkopplade och fungera. Vi ställer väldigt höga krav på det.
Och det här skapar en underifrån påverkan på hur vi bygger vårt samhälle, hur vi bygger städer i framtiden. Och det är det vi tittar på i den här City Index då. Där vi ser att det är nästan, dels är det en oerhört snabb men nästan massiv påverkan på alla samhällsfunktioner och planeringen som vi gör i städer och länder. Och det gäller allt från elförbrukning eller avlopp, eller vi pratar om vägar. Är internet viktigare än vägar? Huruvida det är det eller inte, men helt klart påverkar, och även vårt vägval när vi åker hemifrån och till jobbet och tvärtom påverkas av internet idag. Och det här är naturligtvis för Ericsson då, som vår kärnverksamhet, att titta på liksom hur ska näten se ut i framtiden. Och nu kommer jag börja prata om 5G, och kanske ni tycker jag har knappt fått 4G i Rättvik, som vi hörde. Och 5G i ärlighetens namn är inte färdig standardiserat. Och vi tror inte vi kommer se kommersiella applikationer förrän 2020 eller kanske tidigast 2019. Men vi måste ändå planera för det här, och om vi nu som konsumenter inte längre bara är en pryl, en sak, utan vi börjar bli en del av det uppkopplade samhället, och som vi pratar om, det nätverkade samhället som vår vision, så måste vi börja planera för det här. Och här är det en stor skillnad på hur vi tittar på 5G-utvecklingen mot tidigare, där 3G då kanske var vägen in i ett riktigt bra bredband, mobilt bredband. Men det var fokus på konsumenten, och då var det från början våran laptop som skulle kopplas upp, och vi skulle koppla upp oss i sommarstugan eller ute i båten eller någonting sånt. Och nu har vi 4G, och det var många pratar om, vad är det för killer application som vi kommer få för 4G, och finns det någon, så är väl kanske video då. Det är lite som du sa, det är video, musik och så vidare. I alla fall om vi räknar på volym, trafikvolym. 45% av trafiken i mobilnäten i världen över är video idag. Och 2020 kommer det vara 55% minst av trafiken. Men 5G är annorlunda, för här tittar vi inte längre bara på oss som individer, utan andra saker runt omkring. Och man tittar på scenarios, vad ska det här kunna vara till för? Eller hur ska det fungera för att kunna serva det uppkopplade samhället? Och vi har ett antal mål som man har ställt upp. Och vi vet också en del saker. Vi vet till exempel att det kommer vara nya frekvensband. Höga frekvenser som med bra utrymme för extremt höga hastigheter. Vi pratar kanske 10-100 gånger högre hastighet än idag. Gigabit-hastigheter. Vi har redan idag visat gigabit-hastigheter, men vi måste få ner det i konsumentprodukt också. Och vi pratar 10 gigabit kanske. Vilket skulle innebära, om det nu blev video som vi använde, så skulle vi kunna ladda ner en HD-version av filmen Frost på mindre än 10 sekunder. Nu tror inte jag operatörerna kommer sälja 10 gigabit till oss som konsument. Men om datavolymerna kommer öka som de gör, kanske 1000 gånger fram till 2020, så måste vi kunna ta hand om dem. En annan sak som vi ser och som kommer vara mycket styrande, om det inte längre är vi som konsumenter och individer, utan det är sakerna runt omkring också som är uppkopplade, så kommer många av de här prylarna kräva, de ska vara mobila, kommer inte kunna ha en sladd i rumpan. Och då måste vi ha batteritid som kanske är 10-100 gånger bättre än vad den är idag. Jag tror inte vi kommer kunna förvänta oss att en telefon kommer hålla batteriet i 10 dagar 2020, men jag tror att det säkert kommer vara bättre än vad det är idag. Och sen till slut, när det gäller latency, som vi som konsumenter kanske inte funderar så jättemycket. Det mäts på bredbandskollen, vet jag. Men i realiteten, om du inte är spelnörd, så har du nog förmodligen inte så mycket koll på det. Och ärligt talat, är det video och musik du håller på med, så spelar det inte så stor roll heller. Det påverkar när du webbsurfar, för det är mycket saker fram och tillbaka. Men även här, om vi ska ha bilar som kör själva, om vi ska kunna skicka in en robot eller fjärrstyra någon maskin i ett katastrofområde som ska göra ett precisionsarbete som dessutom ska gå fort, då får det inte vara en fördröjning som gör att det här går snett. Och här pratar vi om, idag ligger vi på 30, 40, 50 millisekunder i ett bra 4G-nät. Men här är vi nere på en, eller kanske under en millisekund. Och som avslutning och som jämförelse då, skulle jag kunna säga att om jag sitter och kör en uppkopplad bil 2020 och skulle råka krocka, förmodligen då med en som inte har en 5G-uppkopplad bil, så med så kort fördröjning så skulle ambulansen vara larmad redan innan mitt ansikte slår i airbaggen. Tack för mig.